Nu, nu tar vi det lite lugnt. Nej. Jo, lite. Oj. Oj. Låt. Nej, men fuck. Nej, nu fick inte jag någonting. Jag vill aldrig ut och dricka tequila. Så här. Nej. Vi har blivit reducerade till en podd. Det ska vi ta tillbaka. Och vad har vi då? Vi karaktärer. Karaktärer. Vi har flera karaktärer. Ja, flera. Vi kan sjunga. Jag har släppt en singel med Melissa Horn, för fan. Om du fanns. Ja. Om du fanns. Kan vi dansa? Dra inte i fingret. Vi är folk. Gå inte in i storhetsvansinnet nu, Hampus. Har ni en sån här mäklarbricka? Just idag mår jag bra. Whisky. Ja. Binda med henne lägen. Jag måste. Jag gör inte. Tonen. Hej. Är det Skandinavium? Vi skulle vilja boka över datum i november. Det är Skäringer Näsvold. Perfekt. Jag har ju för fan bokat. Ja, du. Skandinavium. Måste No. Hampus är jätte... Nej, det är jättefet. Hampus, det är jättefet. Snälla du, det är jättefet. Det är jättefet.